Lektion 1. Mindre plast. Du har väldigt lite skräp i din soptunna idag. Jag försöker leva ett mycket hållbart liv. Hur minskar man engångsplast hemma? Jag använder glasburkar för all min matförvaring. Det är en mycket bra och ren idé. Jag köper också min tvål i stora pappkartonger. Jag köper fortfarande många plastflaskor med vatten. Du bör använda en metallflaska och ett filter. Det skulle spara mig mycket pengar också. Det är också mycket bättre för det blå havet. Tar du med dig egna väskor till butiken? Jag förvarar tygpåsar i baksätet på bilen. Jag glömmer alltid mina väskor i köket. Du borde sätta en liten lapp på din dörr. Det är ett väldigt enkelt och hjälpsamt tips. Små förändringar gör stor skillnad, John. Jag ska försöka köpa mindre plast den här veckan. Jag kan visa dig den lokala stormarknaden. De säljer mat utan plastförpackningar. Lektion 2. Sakral musik. Kören har en mycket kraftfull och klar röst. Med inspirerande religiösa känslor talar den bibliska texten om hopp och frälsning och musiken möjliggör texten. Musiken låter texten nå våra hjärtan. Jag känner mig väldigt fridfull i den här stora byggnaden. Kompositören skrev detta för över 200 år sedan. Hans verk är fortfarande mycket känt och populärt idag. Varför har musik en så stark effekt? Den förenar människor genom deras gemensamma mänskliga känslor. Jag gillar ljudet av piporien. Det är det högljuddaste instrumentet i hela världen. Byggnaden vibrerar när de låga tonerna spelas. Det är en mycket andlig upplevelse för många. Kommer det att finnas en andra del av showen? Ja, de kommer att spela den sista symfonin nu. Vi borde hitta våra platser innan de börjar. Ljusen släcks i hallen. Jag kommer att sluta ögonen och bara lyssna. Det är det bästa sättet att njuta av det. Jag är väldigt glad att vi kom hit ikväll. Lektion 3. Slutgiltigt arv. Vi har arbetat på det här företaget i 10 år. Tiden går väldigt fort när man har fullt upp. Vad vill du bli ihågkommen för? Jag vill bli känd för mina många vänligheter. Jag vill att folk ska minnas mitt hårda arbete. Framgång är bra, men vänner är viktigare. Jag hoppas att jag hjälpte några unga arbetare att växa. Du är en mycket bra mentor för dem. Jag vill lämna världen till en bättre plats. Det är ett mycket ädelt mål för vem som helst. Vad är din största prestation hittills? Jag är stolt över skolan jag byggde. Det gjorde du på din fritid, Anna. Det var en mycket svår men givande uppgift. Jag vill skriva en bok om mitt liv. Jag skulle definitivt läsa varenda sida.
Jag har många berättelser om vårt kontorsliv. Vänligen inkludera inte olyckan med kaffemaskinen. Det var den roligaste dagen i den här byggnaden. Lektion 4. Formell händelse. Du behöver en alldeles speciell klänning till galan. Jag behöver något formellt till ett kvällsevenemang. De kanske har det du letar efter. Denna långa svarta klänning är väldigt elegant. Jag tror att den kanske är lite för lång. Du kan bära den med väldigt höga klackar. Jag är inte särskilt bra på att gå i klackar. Vad sägs om den här mörkblå sidenklänningen? Färgen är mycket vacker och mycket rik. Den matchar dina ögonfärger bra. Jag ska gå till provrummet nu. Jag väntar här nära spegeln. Ser det för tajt ut i midjan? Nej, den passar dig perfekt. Jag behöver också en liten silverpåse. Det finns några väskor på den höga hyllan. Jag tar den med pärlorna. Du ser ut som en känd filmstjärna, Anna. Jag känner mig väldigt säker på den här vackra klänningen. Du kommer att vara den bäst klädda personen där. Lektion 5. Fri marknad. Lagen skyddar varje arbetstagares rättigheter. Inte ha friheten att erbjuda och förhandla sina tjänster på den öppna marknaden som man gör på alla andra. Det är en mycket kontroversiell rättsfråga. Det begränsar individens potentiella inkomst. Men det ger också ett stabilt skyddsnät. Vissa föredrar att ta en större risk. De vill ha friheten att sätta sitt pris. Konkurrens gör att kvaliteten på arbetet blir mycket bättre. Det kan också leda till mycket hög stress. Vi måste hitta en balans i systemet. Regeringen fastställer minimilönen varje år. Räcker det för att en människa ska kunna leva? I många städer är det en kamp. Vi borde studera andra nationers lagar. Vissa länder har väldigt olika arbetsregler. Jag kommer att undersöka den europeiska modellen för klassen. Det skulle vara en mycket användbar jämförelse. Jag vill bli advokat för arbetare. Du har en mycket stark rättvisekänsla. Lektion 6. Resor på öar. Den här staden har inga bilar på gatorna. Det är ett bra ställe att promenera eller cykla runt. Det finns också häst- och vagnturer, även om huvudgatan kan. Även om huvudgatan kan vara väldigt trång. Jag vill hyra en cykel för dagen. Vi kan åka till den gamla fyren tillsammans. Är stigen till fyren väldigt brant? Det är en platt stig längs det blå havet. Jag vill se de gamla trähusen. De är målade i många ljusa färger. Den här platsen känns som en väldigt tyst dröm. Det är en mycket populär plats för konstnärer. Jag ser en man måla hamnen nu.
Ljuset här är mycket klart och starkt. Ska vi ta häst och vagn senare? Det är ett väldigt romantiskt sätt att se staden. Jag vill köpa lite lokal honung först. Butiken ligger bredvid postkontoret. Jag möter dig där om 10 minuter. Jag väntar vid den stora stenfontänen. Lektion 7. Att göra lasagne. Vi har tomatsåsen och köttet. Nudlar och ricottaost. Eller något annat. Vad sägs om grönsaker som? Vad sägs om grönsaker som spenat och färsk vitlök? Jag kommer också att lägga till lite grön paprika. Vi behöver ett stort paket parmesanost. Jag ska leta efter det bästa märket. Ska vi köpa lite rött vin till matlagningen? Lite vin ger en väldigt djup smak. Jag ska hitta en flaska från Italien. Behöver vi några färska örter som basilika? Basilika är ett måste för en god italiensk måltid. Jag väljer ett gäng som luktar starkt. Vår middag kommer att bli en stor succé. Jag hoppas att jag inte bränner nudlarna. Jag ska hjälpa dig att titta på ugnstimmern. Du är en mycket bra assistent i köket. Jag njuter av processen att laga god mat. Det är en väldigt kreativ och rolig hobby. Jag ska tvätta grönsakerna i diskhon. Lektion 8. Återanvändbara påsar. Jag har alla matvaror på bältet. Jag glömde att ta med de gröna tygpåsarna. Ta med våra återanvändbara påsar nästa gång också. Det är definitivt viktigt att vara det. Det är definitivt viktigt att vara snäll mot naturen. Vi kommer att behöva använda papperspåsarna. De är åtminstone bättre än plast. Jag kommer att förvara väskorna i bilen. Det är det bästa sättet att minnas dem. Kassören skannar mjölken nu. Jag betalar med min digitala telefonplånbok. Tekniken gör det väldigt snabbt och enkelt att handla. Jag gillar fortfarande att använda fysiska papperspengar. Varför föredrar du att använda traditionella kontanter, Anna? Det hjälper mig att se hur mycket jag spenderar. Det är ett mycket klokt sätt att budgetera. Jag lägger äggen på ett säkert ställe. Vi måste vara mycket försiktiga med glaset. Jag kommer att hålla väskan med båda händerna. Jag bär de tunga väskorna till bilen. Lektion 9. Varumärkesstrategi. Företagets grundare är mycket känd. Nikes ego har mycket att göra med Nikes marknadsföringsstrategier. Vissa kritiker har föreslagit att Nikes dolda agenda är det. Vissa kritiker har föreslagit att riddarens dolda agenda är världsomspännande berömmelse. Han förändrade hur vi ser på skor. Nu är sportskor ett väldigt stort morden. Folk betalar mycket pengar för dem. Logotypen är igenkänd i alla länder. Det är en mycket enkel och kraftfull design. Hur blev de så framgångsrika så snabbt?
De använder mycket kända idrottare för sina annonser. Det är ett väldigt smart sätt att bygga förtroende. Nu följer många andra märken deras exempel. Jag föredrar att köpa skor som är bekväma. Många köper den bara för namnet. Det är styrkan hos ett globalt varumärke. Vi borde studera deras ekonomiska utveckling inför lektionen. Jag ska hitta information om deras försäljning. Det är en mycket intressant fallstudie, John. Framgång kräver en mycket djärv och tydlig vision. Lektion 10. Stora idrottare. Känner du till basketlegenden Michael Jordans historia? Jag vet att han var en mycket känd spelare för Chicago Bulls. Han var son till en företagsledare. Han gick på North Carolina University från 1981 till 1984 och blev sedan inkallad till. Han draftades till den professionella ligan efter sitt juniorår. Det är en mycket imponerande start för en ung idrottare. Han förändrade basketspelet för alltid med sin skicklighet. Tycker du att han är den bästa spelaren genom tiderna? Många sportfans anser att han är den största. Han vann 6 mästerskap under sin karriär på 90-talet. Det är ett mycket svårt rekord att slå idag. Han var också känd för sin mycket starka arbetsmoral. Disciplin är mycket viktigt för alla yrkeskarriärer. Han blev en global ikon för basketsporten. Hans skor är fortfarande väldigt populära i butikerna nu. Varumärkesmarknadsföring spelade en stor roll i hans berömmelse. Jag föredrar att titta på hans höjdpunkter från gamla matcher online. Hastigheten i hans rörelser var verkligen otrolig. Han inspirerar många unga människor att arbeta hårt. Framgång kräver både talang och mycket ansträngning. Lektion 11. Nya skor. Mina gamla skor gör ont i fötterna. Du borde prova de här lätta. De är väldigt bekväma. Dessa ser väldigt snygga ut och färgen är ljus. Komfort är viktigare än stil för långa promenader. Jag ska prova dem för att kontrollera storleken. Känns de spända runt tårna? Nej, de känns väldigt mjuka och ganska flexibla. Du borde gå runt i butiken för att vara säker. De känns som om jag går på mjuka moln. Det är precis vad du behöver för din dagliga löprunda. Är de dyra jämfört med andra märken? De är till salu till ett mycket bra pris. Jag ska köpa dem innan rean slutar idag. Du bör också köpa några tjocka bomullsstrumpor. Bra strumpor förhindrar hudirritation och blåsor. Jag är glad att du hittade ett bra par. Dina råd är alltid till stor hjälp för mig. Jag tycker om att hjälpa mina vänner att hitta bra saker. Låt oss gå till kassan nu. Lektion 12. Hotellrum. Välkommen till vårt hotell för sommarsäsongen. Jag skulle vilja ha ett rum med fin utsikt.
Jag vet vilka alternativ som finns tillgängliga. Vi har några rum på en högre våning. Vill du se? Ja, jag skulle gärna se ett rum med balkong. Hissen är precis bakom dig till vänster. Ingår frukosten i rumspriset? Vi erbjuder en komplett buffé varje morgon klockan 7. Det låter väldigt bekvämt för mina tidiga resor. Detta rum har en vacker utsikt över havet. Det blå vattnet ser väldigt fridfullt ut härifrån. Det är en av våra mest populära sviter. Har rummet en stark internetanslutning? Vi erbjuder höghastighetsinternet för alla våra gäster. Jag kommer att hyra det här rummet i 3 nätter. Jag behöver ditt pass för att slutföra bokningen. Här är mitt dokument och mitt kreditkort. Vänligen skriv under detta vita papper. Jag är väldigt exalterad över min semester här. Vår personal bär era väskor uppför trappan nu. Lektion 13. Rumskamrat sökes. Att hyra ett hus ensam är väldigt dyrt idag. Rumskamrat sökes ansvarsfull tyst rumskamrat ville dela lägenhet med 2 sovrum. Var ligger den specifika lägenheten? Det ligger mycket nära centralstationen. Det skulle spara mig mycket restid. Annonsen säger att hyran inkluderar alla räkningar. Det är en mycket rättvis affär för den här staden. Föredrar du att bo med en student? Jag föredrar en rumskompis som har ett stabilt jobb. Tysta människor är oftast de bästa rumskamraterna att ha. Jag ringer numret i annonsen nu. Du borde fråga om kökets storlek. Jag tycker om att laga mat och jag behöver lite utrymme. Se till att det finns en tvättmaskin inuti. Jag vill inte gå till tvättstugan. Jag hoppas att personen är vänlig och väldigt ordlig. Ett rent hem är väldigt viktigt för min frid. Lycka till med din intervju för rummet. Jag berättar resultatet i morgon bitti. Lektion 14. Återuppbygga förtroende. Jag är väldigt glad att vi pratar igen. Det tog tid, men med ansträngning återuppbyggde vi vår relation. Jag är ledsen för de saker jag sa tidigare. Jag gjorde också några misstag tidigare. Kommunikation är nyckeln till ett starkt band. Vi bör alltid vara ärliga mot varandra. Det är viktigt att lyssna med ett vänligt hjärta. Förlåtelse gör att själen känner sig väldigt lätt. Jag värdesätter vår vänskap mer än min stolthet. Vi har många fina minnen från vår barndom. Vi bör fokusera på framtiden från och med nu. Låt oss planera en resa till nästa sommar. Vi kan besöka bergen i norr. Naturen är en fantastisk plats att finna lugn och ro på. Jag tar med min kamera för resan. Jag tar med mig en karta och lite snacks. Vårt band är nu starkare än det någonsin varit.
Tiden läker många sår om vi har tålamod. Jag är tacksam för din vänlighet idag, Anna. Lektion 15. Kvällsgymnastik. Jag behöver träna mer för att hålla mig frisk. Jag ska till gymmet idag. Vad sägs om runt 18:00? Är det för sent? Inte alls. Jag brukar gå runt Det är den den tiden. perfekta tiden för ett träningspass. Gymmet brukar vara väldigt trångt på kvällarna. Jag gillar energin i ett livligt rum. Jag föredrar att använda löpbanden först. Jag tycker om att lyfta vikter för min armstyrka. Kan du visa mig några bra styrketräningsövningar? Jag hjälper dig gärna ikväll. Vi borde dricka mycket vatten. Vätskebalans är mycket viktig under hård fysisk aktivitet. Har du en favoritmusikspellista? Snabb musik hjälper mig att röra mig mycket snabbare. Jag tar med mig hörlurarna till gymmet. Vi kan mötas vid entrén klockan 6. Jag kommer att ha mina nya blå sportskor på mig. Jag tar med en handduk mot svetten. Träning är ett bra sätt att minska stress. Lektion 16. Stridspilot. Denna utställning visar livet för en berömd pilot. Kom tillbaka till Texas och var stridspilot i Texas Air National Guard under början av 70-talet, men vandrade omkring. Han reste tvärs över landet efter sin tjänstgöring. Varför valde han att flyga stridsflygplan? Han älskade farten och den stora utmaningen. Att flyga verkar vara ett mycket farligt jobb. Piloter måste vara mycket modiga och mycket lugna. Flydde han någonsin i ett riktigt krig? Han utbildade många andra piloter för stridsuppdrag. Uniformen i glasmontren ser gammal ut. Det är ett stycke historia från den tiden. Jag är fascinerad av flygplanens teknologi. Motorer var mycket enklare för 50 år sedan idag. Nu har vi datorer som hjälper piloterna. Men piloten fattar fortfarande de slutgiltiga besluten. Jag skulle gärna vilja se världen från ovan. Utsikten från sittbrunnen är mycket vacker. Jag ska läsa mer om hans liv ikväll. Han skrev en bok om sina flygäventyr. Lektion 17. Lönesnack. Hur gick ditt möte med regissören? Erbjudandet, men nämnde mitt önskade löneintervall, uppfyllde de omedelbart ditt. Uppfyllde de dina förväntningar på lönen omedelbart? De bad om lite tid att fundera över det. Du bör alltid veta ditt värde på marknaden. Jag har 5 års erfarenhet inom detta område. Det är en mycket stark förhandlingspunkt. De erbjöd också en bra sjukförsäkring. Förmånerna är lika viktiga som pengarna. Jag bad också om 2 veckors semester. Kom de överens om den extra ledigheten? De sa att det är en standardpolicy för företaget.
Jag hoppas att de ger dig hela beloppet. Jag väntar på deras mejl på fredag. Var inte rädd för att säga nej om det behövs. Jag vill ha ett jobb som respekterar mina färdigheter. Du är den bästa arbetaren på den här avdelningen. Tack för dina vänliga och stödjande ord. Jag är säker på att du kommer att få en bra deal. Lektion 18. Nationellt prestige. Detta tal handlar om nationens framtid. Vi inser ändå att Amerikas ledarskap och prestige inte bara beror på vår. Det beror på våra moraliska värderingar och vår anda. Ett starkt land måste föregå med gott exempel. Makt handlar inte bara om militär eller pengar. Det handlar om hur vi behandlar andra människor. Världen ser till oss för hopp och stabilitet. Vi måste arbeta tillsammans för att lösa globala problem. Tror du att ledarskap kan läras i skolan? Sant ledarskap kommer från en persons inre karaktär. Integritet är den viktigaste egenskapen för en ledare. Många människor idag litar inte på sina politiker. Vi måste återupprätta förtroendet för våra offentliga system. Utbildning kan hjälpa människor att göra bättre val för alla. Vi är nästa generations globala ledare. Det är ett mycket stort ansvar för oss. Vi måste studera det förflutnas misstag. Historia är en mycket vis lärare för alla. Jag vill tjäna mitt samhälle i framtiden. Lektion 19. Festshopping. Vi behöver köpa färskt kött och bröd. Paprika och zucchini också. Se till att kolla om vi har tillräckligt. Se till att kontrollera om vi har tillräckligt med träkol. Vi borde också köpa lite kallt vatten på flaska. Jag ska leta efter den kryddiga senapssåsen. Behöver vi några papperstallrikar till gästerna? Riktiga tallrikar är bättre för miljön idag. Jag tvättar dem efter att festen är slut. Du är väldigt hjälpsam och väldigt snäll, Anna. Jag vill att alla ska ha det bra. Borde vi köpa lite majs att grilla? Grillad majs är ett mycket populärt sommarsnack. Jag väljer de största från högen. Kolla fruktsektionen för en mogen vattenmelon. En kall vattenmelon är väldigt uppfriskande i värmen. Vi har allt på vår inköpslista nu. Låt oss gå till kassan där borta. Kön är väldigt kort i morse. Jag bär de tunga väskorna till bilen. Lektion 20. Extrasäng. Jag har behandlat din begäran om sviten. Tack för er mycket snabba hjälp, herrn. Observera att vår städpersonal kommer att leverera sängen till ditt rum inom kort. Kommer det att tillkomma en extra kostnad för detta? Det är en gratis tjänst för våra värderade gäster. Det är väldigt generöst av detta fina hotell. Behöver du några extra kuddar eller filtar?
En extra kudde skulle vara riktigt trevligt. Jag lägger till det på leveranslistan nu. När stänger simhallen ikväll? Poolen är öppen till klockan 10 ikväll. Jag ska ta ett dopp efter middagen. Vattnet är uppvärmt för din totala komfort. Jag är väldigt nöjd med mitt rumsval. Vi strävar efter att ge bästa möjliga service. Jag kommer att rekommendera den här platsen till mina vänner. Muntliga ord är mycket viktigt för oss. Jag går till mitt rum och väntar. Vår personal kommer snart att knacka på din dörr. Lektion 21. Kaffearom. Doften i det här kaféet är verkligen underbar. Jag älskar doften på morgonen. Det är det bästa sättet att starta dagen på. Det får mig att känna mig väldigt pigg och redo. Föredrar du svart kaffe eller med mjölk? Jag föredrar svart kaffe med lite socker. Jag gillar mycket skum på mitt kaffe. Detta kafé rostar sina egna bönor varje dag. Du kan smaka kvaliteten i varje klunk. Jag njuter av den lugna atmosfären på den här platsen. Det är ett utmärkt ställe att läsa en bok. Jag läser om romersk ingenjörskonst idag. Det låter som ett väldigt svårt ämne att studera. Det är faktiskt väldigt intressant och väldigt roligt. Jag föredrar att läsa moderna deckarromaner istället. Alla har sin egen unika smak när det gäller böcker. Ska vi beställa en liten bit kaka? En citronkaka skulle passa bra till kaffet. Jag går till disken och beställer. Jag kommer att spara våra platser vid det här bordet. Lektion 22. Vårträdgård. Vädret blir väldigt varmt och soligt. Aktiviteter för varje årstid på våren. Jag tycker om att trädgårdsarbete och titta på. Att se blommorna blomma är en stor glädje. Jag planterar röda rosor och gula tulpaner. De kommer att se väldigt vackra ut på sommaren. Har du en grönsaksträdgård i år? Jag odlar grön sallad och stora tomater. Hemodlad mat smakar mycket bättre än mat från butiken. Det kräver också mycket hårt arbete. Jag tycker om den fysiska ansträngningen att gräva i jord. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv. Naturen ger oss nu många vackra färger. Jag ska hjälpa dig att flytta de tunga krukorna. Tack för att du är en mycket god granne. Vi borde dela vår skörd på hösten. Jag ska göra en sallad med dina tomater. Jag ska göra en paj med mina bär. Fåglarna sjunger väldigt högt idag, John. De är glada att vintern är över. Lektion 23. Lika poäng. Den här artikeln diskuterar kontorets historia. Av högkompetenta, grovt underbetalda kvinnor som styr showen medan andra får fallet och kreditkravspengarna inte. Det var ett väldigt stort problem förr i tiden.
Det är fortfarande ett problem i vissa företag idag. Varje arbetare förtjänar rättvis lön för sin insats. Talang borde vara den enda anledningen till framgång. Vi måste kämpa för jämlikhet inom alla yrkesområden. Kvinnor är ofta ledare i den moderna världen. Ledarskap bör baseras på skicklighet och resultat. Jag vill arbeta för ett rättvist företag. Du bör undersöka deras policyer innan du ansöker. Jag kommer att fråga om löneskillnaderna under intervjuerna. Det är en mycket modig och nödvändig fråga. Förändring sker när människor säger sin sanning högt. Vi måste stötta varandra på arbetsplatsen. Jag vill bli chef en dag. Du har den perfekta personligheten för den rollen. Jag kommer att jobba hårt för att bevisa mitt värde. Framgång tillhör dem som agerar med integritet. Lektion 24. Reselust. Jag har bott i den här staden för länge. Hej, har du någonsin funderat på att planera en resa någonstans? Ja, jag har längtat efter att resa. Vad ska jag? Vart vill du åka på semester? Jag vill se de gamla städerna i Italien. Rom och Venedig är mycket vackra och historiska. Jag vill äta riktig pasta och pizza. Byggnadernas historia är också mycket fascinerande. Vi kan åka tillsammans under sommarlovet. Vi måste spara lite pengar till biljetterna. Jag ska starta en resefond på min bank. Att resa lär oss mycket om andra kulturer. Det är det bästa sättet att vidga våra sinnen. Ska vi resa med tåg eller flyg? En tågresa genom Europa är väldigt romantisk. Vi kan se bergen och de gröna fälten. Jag ska leta efter ett billigt hotell ikväll. Se till att det är nära stadens centrum. Jag är så exalterad över att börja det här äventyret. Vi borde köpa en guidebok för resan. Lektion 25. Flodlager. Kanjonens väggar är mycket höga. Ner genom många lager av berg har floden skärt sig ner genom lager av sandsten och kalksten. Vattnet är mycket kraftfullt i över 1 miljon år. Naturen är världens största arkitekt. Man kan se stenarnas olika färger. De röda och orangea lagren är väldigt ljusa. Det är som en historiebok gjord av sten. Vi måste vara mycket försiktiga nära kanten. Stigen är mycket smal och ganska hal. Jag kan höra ljudet av det forsande vattnet. Det är ett väldigt avslappnande ljud för sinnet. Jag vill röra vid det kalla flodvattnet. Var försiktig så att du inte faller ner i bäcken. Jag kommer att hålla mig nära de stora klipporna. Vi borde ta ett foto av den här utsikten. Solen skiner rakt in i kanjonen. Det här är den vackraste platsen jag känner till. Jag känner mig väldigt liten jämfört med dessa klippor.
Det påminner oss om att respektera naturen. Lektion 26. Starkt hopp. Den här staden har en mycket lång och sorglig historia. Som har varit belägrat i 18 år, som fortfarande lever med vitaliteten och kraften och hoppet och beslutsamheten. Människorna här förlorade aldrig sin starka anda. De byggde upp sina hus med egna händer. Det är en symbol för mänsklig överlevnad och styrka. Vi borde lära oss av deras mod och frid. Nu är gatorna fulla av liv igen. Barn leker i de gröna offentliga parkerna. Det är en helt annan scen än förr. Frihet är en mycket värdefull gåva för alla. Vi får aldrig glömma krigets pris. Utbildning kan bidra till att förebygga framtida konflikter i livet. Jag vill dela den här historien med världen. Du borde skriva en artikel för tidningen. Jag ska intervjua de äldre i stan. Deras berättelser är mycket värdefulla för våra barn. Vi måste bevara minnet av den här platsen. Hopp är ett ljus som aldrig slocknar. Jag inspireras av den här stadens vitalitet. Lektion 27. Håll dig på rätt spår. Vi har många uppgifter att slutföra den här månaden. Ja, att sätta en realistisk tidslinje kommer att hjälpa oss att hålla oss till alla förslag. Vi borde avsluta den svåraste uppgiften först. Det ger oss mer tid för detaljer. Jag kommer att tilldela arbetet till vårt bästa team. Vi måste träffas varje måndag för att se över hur det går. Kommunikation kommer att förhindra stora misstag senare. Har vi tillräckligt med budget för det här projektet? Jag har begärt mer pengar från direktören. Vi måste vara mycket försiktiga med våra utgifter. Kvalitet är viktigare än hög hastighet. Jag håller med om att vi ska göra saker rätt. Kan du förbereda slutrapporten senast fredag? Jag kommer att arbeta sent för att avsluta dokumentet. Arbeta inte för hårt och håll dig frisk. Jag tar en kort lunchpaus. Balans är nödvändig för en lång karriär. Jag är övertygad om att vi kommer att lyckas den här gången. Vårt team är väldigt smart och väldigt kapabelt. Lektion 28. Husdjursavdelningen. Den här butiken är mycket större än jag trodde. Och hudvårdsprodukter finns också i den här sektionen. Det finns till och med en sektion för dina husdjur. Jag måste köpa lite ekologiskt shampoo till mig själv. Jag behöver en ny borste till min svarta katt. De har många olika märken för hundar också. Min katt gillar bara de mjuka träborstarna. Titta på dessa färgglada leksaker för fåglarna. Människor älskar sina husdjur som sina egna barn. Det är en mycket stor marknad för företaget. Jag ska köpa lite nyttiga godbitar till min katt. Se till att de inte har något socker. Hon har en väldigt strikt diet nu. Jag ska gå och leta efter hudlotionen.
Jag föredrar produkter som är helt naturliga. Naturprodukter är bättre för din känsliga hud. Vi ses vid djuravdelningen senare. Jag vill se de små fiskakvarierna. Guldfiskar är mycket lätta att ta hand om. Jag föredrar ett husdjur som kan svara. Lektion 29. Utländsk dessert. Jag älskar att prova ny mat i olika länder. Den mest minnesvärda efterrätten du åt på ett café utomlands. Jag åt en varm chokladkaka i Paris. Var den väldigt söt och väldigt fyllig, John? Det var det bästa jag någonsin smakat. Jag åt ett honungsbakverk i en liten stad. Turkiska bakverk är kända för sin söta smak. Jag åt den medan jag tittade på solnedgången. Maten smakar bättre när utsikten är fin. Jag vill lära mig hur man bakar det. Du kan hitta receptet på internet. Jag måste köpa några speciella kryddor först. Vi borde ha en dessertfest på jobbet. Det är en väldigt bra och välsmakande idé. Jag tar med mig den mörka chokladen från Belgien. Jag tar med mig det söta teet från Japan. Alla kommer att bli väldigt nöjda med maten. Att dela mat är ett sätt att dela kultur. Det för människor samman på ett trevligt sätt. Lektion 30. Sjung med. Jag letar efter en ny låt att spela på min högtalare. Vilken låt får dig alltid att vilja sjunga med högt? Jag älskar alltid att sjunga klassiska rocklåtar från 80-talet. De låtarna är mycket populära på fester och firanden. De har en stark rytm och en väldigt medryckande melodi. Jag föredrar modern popmusik med ett snabbt beat. Många tycker om att sjunga med till kända filmmusik. Det är sant eftersom texterna är lätta att komma ihåg. Sjunger du i duschen eller i bilen? Jag sjunger oftast väldigt högt när jag kör bil. Det är ett bra sätt att minska stressen efter en lång dag. Musik har en speciell kraft att förändra vårt humör. Vissa låtar får mig att känna mig väldigt glad och energisk. Andra låtar är långsamma och får mig att känna mig ganska fridfull. Jag vill hitta en låt som alla känner till och älskar. Vi borde välja en låt som trendar på listorna just nu. Det är en mycket bra idé för vår eftermiddag i parken. Låt oss leta efter en spellista med topplåtar. Jag trycker på play-knappen nu.